Hej, jag heter Elise Ryd. Har du problem med finnar? Tro mig, jag vet precis hur det känns. Men jag har löst mitt problem och jag är helt övertygad om att det är lösningen för dig också. Proactive Plus. Elise Ryd är sångerska i det framgångsrika bandet Amaranth och har framträtt i Melodifestivalen. Det hårda artistlivet har utsatt henne för tuffa påfrestningar och finnar blev ett stort problem. Att komma ut på scenen inför en stor publik när du vet att din hy inte ser okej ut, det är inte roligt. Det blev ett jättebekymmer faktiskt. Och jag som har provat massor med produkter för att hålla min hy fräsch blev helt tagen när jag upptäckte den enkla lösningen. Det var Proactive Plus. Vad betyder plusset? Det betyder att Proactive Plus innehåller ännu mer kraftfulla ingredienser som tillsammans kan ge dig fantastiska resultat snabbare. I'm so happy. My skin is clear and beautiful. It's amazing. Proactive Plus är ett exklusivt trestegssystem som snabbt bekämpar finnar som du lider av och hindrar nya finnar från att bryta ut. När jag provade Proactive Plus så började finnarna försvinna väldigt snabbt. Och det var många i skolan som kom fram till mig och undrade vad det var jag använde. Det var en sån stor skillnad. Hur kan Proactive Plus hjälpa dig att bli av med dina finnar och förvandla oren hy till felfri hy? Proactive Plus innehåller Smart Target Technology. Ett banbrytande system som gör att mer medel mot finnar tränger djupt ner i porerna där själva utbrottet startar. I poren elimineras bakterierna när de kommer i kontakt med Proactive Plus aktiva ingredienser. Samtidigt tar Proactive Plus bort döda hudceller, smuts och fett som täpper till porerna. Här är Proactive Plus tre enkla steg. Steg 1, rengör. Steg 2, ta bort överflödiga fetter. Och steg 3, det bästa av allt. Se till att finnarna inte kommer tillbaka. En helt oslagbar metod. Proactive Plus is a game changer because it's not just treating your acne, you're taking care of your skin at the same time. Finnar är inte längre ett bekymmer. Testa Proactive Plus och du kommer att förstå precis vad jag menar. Det här är din chans att göra finnarna till ett minneblott. Varför skulle du spendera hundratals och ibland tusentals kronor på liknande produkter när Proactive Plus kan göra allt? Prova Proactive Plus nu. Proactive Plus worked for me. It changed my life. And it can change other people's lives too. Beställ nu så skickar vi med en bonusgåva. Vår fantastiska Skin Purifying Mask. Det är ett snabbverkande hemligt vapen som förminskar finnar och hjälper till att stoppa nya utbrott inom bara några timmar. Nu är det din tur att prova Proactive Plus. Gå in på proactive.se och beställ. Vi finns även på utvalda apotek.